Men hej på er. Jag håller på att käka en kvarg här. Ni ska få filma idag. Vad konstigt känns, jag har inte vloggat sen Kreta. För att jag håller på att lägga upp de videorna. Men nu har jag bara en sån video kvar när jag filmar det här, att lägga upp. Så nu är vi back in Sweden sen ett tag tillbaka. Det är kaos hemma som vanligt. Jag håller på att försöka ta tag i det. Det är lördag idag. Jag är ensam hemma. För att Carl har börjat jobba nu. Hjälp vad jobbigt jag pratar om. Nej. Carls semester är slut så han har börjat jobba nu. Han började jobba i måndags. Det är lördag idag. Och han kom hem på måndag. Så det är ett väldigt långt pass för att vara honom. Alltså han har varit hemma i typ 6 veckor liksom med semester. Så det känns lite konstigt nu. Men det har gått väldigt bra. Jag är väldigt van med att han jobbar flera dagar liksom. Så att det är lugnt. Men nu är det längre än vad han brukar jobba. Och det börjar kännas. För att vanligtvis om man börjar jobba måndag, så är han hemma torsdag. Men nu är det redan lördag liksom. Men han kom faktiskt förbi en sväng igår. För att de hade något ärende de skulle göra i stan. Förresten, kolla! En matta här inne. Nu är det ju liksom stökigt här. Men jag köpte en liten matta. Ja, du tycker om den va? Ja, vad härligt! Är den godkänd? Ja, det är den. Den här videon är i samarbete med AirUp. Kanske känner ni till dem sen innan, kanske inte. Jag har samarbetat med dem innan och nu är vi tillbaka igen. Och här har vi flaskan. Det är ju superviktigt att dricka vatten, speciellt på sommaren när det är varmt. Jag som gymmar mycket dricker tonvis med vatten på gymmet. Det är ju inte superkul att dricka vatten, så därför har ju AirUp kommit och skapat den här vattenflaskan som smaksätter vatten via luft. Och jag ska förklara lite mer hur det går till. Så hur det går till, det är ju att det här sugröret transporterar inte bara vatten utan även luft. Och sen så köper man till såna här smaker som man sätter en kapsel här uppe. Så när man dricker vattnet, det kommer med luft och det kommer med smak. Alltså det är så sjukt. Vad jag inte visste, det är ju att näsan står ju för 80% av alla smaker man upplever. Och gällande smakerna, det finns ju hur mycket som helst. Här har vi basilika, citron. Vi har ananas, apelsin, blåbär. Den har jag inte haft innan. Vad är det här? Strawberry lemongrass. Alltså det finns ju hur mycket som helst. Jag vill ju prova den här, strawberry lemongrass. Det lät ju riktigt trevligt. Så först så ska man börja med att fylla flaskan med vatten. Och då kan man ta stilla vatten, man kan ta kolsyrat vatten. Det har jag faktiskt inte provat, det borde jag prova någon gång. Men jag tar vanligt vatten idag bara. Åh vad det luktar gott! Nej jag dör. När man kollar på flaskan så är det som en liten spets här. Och kollar man på smakpodden så är det detsamma här. Och då ska man sätta den så. Och har man tryckt in den hela vägen in så är smaken liksom stängd. Men drar man upp podden till det här strecket, då är den öppen. Och då kan man bara dricka och känna smaken. Okej, sanningens ögonblick. Nej men alltså det är så sjukt. Alltså jag kan inte begripa hur det går till. Jag tycker det här är en kanonuppfinning och bara roligt sätt liksom att få i sig mer vatten. Och de här flaskorna finns ju i massa olika färger. Jag har ju den här blå nu. Jag har sedan tidigare en rosa och en grå. Så med koden Miss Lisabelle så får ni ett valfritt paket med 3 stycken smakpoddar när ni köper en flaska från AirUp. När man köper en flaska från AirUp så kommer det redan ett paket med smaker, men då får man välja ett extra. Och den här rabattkoden är giltig till den 10 augusti 2359. Så you better hurry up om ni vill ta del av det här erbjudandet. Dagen jag köpte den, alltså de hade highlife, de sprang härifrån, hoppade på mattan och bara gled. Alltså det var det sjukaste någonsin. Jag tänkte, vilka är ni? Vad har ni gjort med mina pojkar? Så den där köpte jag på H&M Home. Hade det varit städat här inne hade det sett väldigt fint ut. Men ni vet ju, jag kan ju inte hålla ordning.
Men Carl han kom förbi igår. För de hade ett ärende här i stan. För då kom han förbi. Jag kan inte formulera mig, jag kan inte prata. Vi har köpt en robotdammsugare. Så han kom förbi med den. Och gav mig en puss. Så det kändes bra. Så det här är skitspännande. Men jag kommer inte öppna den och försöka installera den. För att det kan inte jag. Så jag förväntar att han kommer hem på måndag. Men det är jättekul. Alltså vi måste ju dammsuga hela tiden. För att katterna de fäller i hår och sånt. Och det är kattsand överallt. Som de tar med sig. Från toan. Så att det ska bli jätteskönt. Och den moppar också. Hoppas inte de bara får för sig att typ sätta sig på den. För att alltså... Den kommer nog inte klara det. Kasper han är ju 8 kilo typ. Ja, det är ett senare problem. Jag ska trycka den här. Jag har på mig träningskläder. Och jag ska ta och göra ett armpass. På gymmet. Så då, det är dags att bege sig till gymmet. Jag håller på att tvätta. Så det låter. Allt det där är tvättat. Så jag är väldigt stolt. Det är en sista kvar sen. Omgång. Och sen är jag klar. Men det menar jag att man har hur mycket tvätt som helst att lägga in. Jag kanske tar tag i det lite grann. För det är egentligen mest mina grejer liksom. Vi brukar hjälpas åt och pusha varandra att få ihop det så att säga. Ja, men vi ber oss. Klockan är 12 och jag är klar med mitt pass. Och det gick faktiskt väldigt bra. Alltså under sommaren, eller ja. De senaste 3 månaderna kanske, 3-4. Så följer jag tillbaka i ätstörningen en del. Trigger warning. Men jag kommer inte säga så mycket, alltså så. Ja, och det gjorde ju att i och med att man får inte tillräckligt mycket med näring så blir man ju svagare. Och det tar ju på musklerna som man har byggt upp liksom. Så att jag kände ju den här frustrationen. Så här, varför är jag så svag liksom? Men det är ju inte så konstigt för man måste ju äta. Alltså det är så viktigt. Så att nu, alltså bara de senaste dagarna så börjar jag komma ur den här perioden. Det är så skönt för jag är pigg igen. Det är så onödigt. Alltså... Såhär, vad det står på vågen, det spelar ingen roll. Mat är så viktigt för kroppen. Och när man tränar är det också superviktigt att äta för att bygga muskler och så. Så nu är jag back on track igen. Och måste äta. Igår gjorde jag en köttfärssås. Så jag kan värma upp. Och sen så är jag ätit korv stroganoff med ris, supergott. Och sen så har jag kvarg och jag har proteinshakes och sånt här. Så att det känns så skönt att vara pigg igen. Att bli frisk, det går ju i vågor. Och det är någonting man kommer ha med sig hela livet och förmodligen att jobba med liksom. Att det ska bli bättre. Jag ska visa att jag fick ett bud igår från Hynke Möller. Om man uttalar det så. Och alltså jag fick 2 stycken jättefina set. Ska se här. En bralett. Med tillhörande trosa. Och sen så har vi den här braletten. Kolla den här så här jättefint. Här upp till. Där kan man ju typ ha som en topp nästan. Och sen... En underdel. Alltså så fint. 1000 tack. The fall is coming. I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey. Klockan är 3 och jag kämpar fortfarande på med tvätten. Har plockat undan det mesta här. Men har en hel till korg med rent tvätt att sortera. Det är jobbigt och tråkigt men måste göras. Om en timme så ska jag faktiskt vara i stallet och rida ut med en. Det var en som skrev till mig och frågade om jag ville rida ut. Ja, varför inte? Så istället för att vara i stallet ikväll så blir det nu
tidigare på dagen. Så då kommer jag hem tidigare också. Runt, när jag är hemma, runt 6 kanske. Så det blir bra. Och äta middag när jag kommer hem och så. Men jag tänker att jag ska sortera den tvätten jag har nu. Och så, innan jag drar till stallet. So hemma nu. Klockan, nu ska vi se vad klockan är. 7:30 är den faktiskt. Det blir lite senare för att vi kom iväg från stallet lite senare. Men alltså ni ska höra, jag fick sån enorm magsmärta när vi var ute och red och hade typ såhär en halvtimme hem. Skrittväg liksom. Jag försöker leta här efter någon tablett. Alltså jag hade så ont i magen, jag har fortfarande ont i magen. Men det är lite bättre. Det är väl mensvärk vad jag förmodar. För att min mens är någon dag bort. Men alltså fy, det var inte kul alltså. Så att nu på vägen hem köpte jag mig lättsaltade chips och choklad. Alltså jag mår inte bra alltså. Jag har så ont i magen. Jag ska ta en dusch, alltså jag är så äcklig nu. Och så ska jag försöka återhämta mig lite. Så ska jag äta. Inte kul. Få lite varmt vatten på magen har hjälpt. Och jag känner att värktabletten börjar kicka in. Det är väl det här som jag är lite nervös över nu. När jag har slutat med p-pillerna. För jag började ju med dem för att jag har sån himla mensvärk. Det här var ju liksom inte kul. Det hände ju verkligen mitt under ridpasset och jag blev ju helt kallsvettig och alltså så här, då var ju vi så här mitt ute i skogen och vad roligt liksom. Jag älskar verkligen PewDiePies vloggar, alltså jag har sett alla som han har lagt upp den senaste tiden sen han flyttade till Japan och alltså jag älskar det, alltså han verkar så lycklig där borta och så här at peace och jag blir så glad för hans skull, alltså det är så bara wholesome att kolla på hans vloggar. I'm back, baby. Shirtless vlogging. I've been sick. I think we had COVID. Yeah, boy. So good, then hi. Yeah, but open it up. Is he out of your life or not? Oh, where's your ring? Exactly. For real. Jag har suttit alltså i seriöst typ 2 timmar eller något. Och letat över hela internet efter en matta att ha under soffan. För att vi har tänkt att byta ut den vi har. För att den vi har är väldigt, alltså, dels har den gått och blivit grå. Och sen så vill vi ha en ny, en annan med färg och så. Jag har suttit verkligen i FaceTime-samtal med Carl. Och så har vi skickat länkar på mattor till varandra. Men hittat någon som jag gillar. Så vi får se vad det blir med det. Men ja, jag känner att jag vill bara göra något nytt. Med den mattan. För den är så äcklig. Vi behöver en ny. Vi har haft den sen flyttade in hit. Men jag tänkte ta och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!